Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Ja, välkommen till en ny serie som vi har här nu som vi kommer kalla för True Timer. Ska du se ut så där här under hela videon så kommer vi inte kunna spela in det här, för han håller på att göra grimaser här, för Bernt har haft problem med mikrofonen som man kanske märkte på vår senaste Berntjournalen och på Peder, att det är någonting som har laggat ibland på hans mikrofon. Nej, det vet inte jag någonting om. Absolut. Nej, ingenting. Men man hör det. Jag fick bort det mesta i produktionen, men man hör lite då och då. Ja. Men nu har han bytt system, så nu är han på en Mac och han är lite sur här nu. Mm. För att det var ingenting som ville funka på PC:n. Och det roliga är att han ska inte vara sur, för att han jobbar ju med sån här datasupport. Ja, då ska man ju vara glad. Ja, nej, men grejen är ju som så här att när jag är på jobbet och hjälper andra, då hjälper jag ju dem och de blir glada. Just nu så, när man har problem med någonting som man försöker att luska ut vad det är, fast man inte har tid därför att man ska spela in en podd, därför att det är det som gäller. Jag ska inte sitta och felsöka mina egna system. Då blir du wrong då. Men, ja. Men nu ska vi bara ha ett trevligt samtal här, Bernt, på en idé som jag presenterade här igen, och det är ju vidareutveckling ut den här Give Me More skivsnack. Mm. Som vi har, jag har fått lite positiva, folk tyckte det var roligt att vi pratade om andra album som hade påverkat oss. Och då tänkte jag bara när jag flög ner till Portugal och lyssnade på den här skivan som jag ska prata om, att det skulle man ju kunna göra. Ett lite kort snack om några skivor och album, alltså album man tycker att det här skulle andra behöva lyssna på. Säkert har de flesta hört de här albumen redan. Och jag skulle bli förvånad om de inte hade hört de här albumen som vi presenterar idag. Men då kan det ju bli en positiv överraskning att man har någonting nytt att lyssna på. Ja, eller att man kanske drar fram de här skivorna i sin samling för att man inte har lyssnat på dem på ett tag. Men jag tror att om man till exempel heter Anders Mossberg, då lyssnar man på åtminstone min skiva varje dag. Men har du någon som du vet? Jag tror nog att han lyssnar på den här skivan som jag har också, men kanske inte varje dag, men han lyssnar på den. Och, sen kan jag ju hälsa från honom, för att jag träffade honom igår. Nämen, vad trevligt. Att, det är lite roligt att vi hälsar från honom i podden. och så sa jag bara det, att det var en kund som drog med mig. Han tyckte jag skulle följa med dit och titta, och han trodde att jag skulle få den här skivköparimpulsen där, men jag var stenhård. Jag prackade på någon annan massvis med Kiss-skivor istället. Aha. Som stod och velade, och så tackade Anders mig och sa att det var bra att du hjälpte till med försäljning. Mm. Ja, men du är ju säljare, Marcus. Han stod och velade och sa, men självklart ska du ha allihop de här är ju superbra. Och så gick han iväg med allihopa, så att jag tror att han gjorde, det var en Crazy Nights bootleg på CD från 88. Det är jag tror att det var Tokyo, men jag är inte säker, men det var från 88. Och sen hade han en skum skiva med en dörr på, japansk pressning. Aha. Med Kiss, och jag tänkte, vad ska han med den där skumma skivan med en dörr på? Men den kanske är bra, jag vet inte. Ja, jag har hört att den är väldigt bra. I alla fall hörde jag det 1981 att den skulle vara väldigt bra. Den verkar vara sån här album som är som ett gammalt årgångsvin. Den mognar med tiden. Eller så är det publiken som har mognat. Men ska vi hoppa in till kakan nu som vi ska prata om? Bara? Russinen eller hela kakan? Vi kan ju börja med, vilka album kommer vi prata om? Vilket album kommer du välja då? Jag är ju äldst i det här gänget, så att jag väljer ju en äldre skiva. Den här har varit, vad ska man säga, den har körts ungefär samtidigt som Kiss Destroyer. Mm-hmm. Och den har mycket när det gäller
själva innehållet med varandra att göra. Därför att både Kiss Destroyer och den här skivan så skapades låtarna lång tid i förväg. Bandet hade visioner om hur de skulle låta, men sen så var det saker och ting som var utanför deras kontroll som påverkade dem, så att skivan till slut lät helt annorlunda än vad det var tänkt. Jaha, vad var det för orsaker då? I det här fallet, för vi pratade i mitt fall om Sweets skiva Give Us a Wink. Som kom i februari 1976 och Destroyer kom i mars 1976. De är inspelade ungefär samtidigt. Och i Sweets fall så var de mitt i, de var väldigt, väldigt stressade och väldigt populära. Och de hade svårt att få lugn och ro någonstans. Men de hade ett andra land kan man kalla det för, som heter Tyskland. Och då var man både i Hamburg och i München. Och i München där... Får jag bara fråga, hur kom det sig att de var så stora i Tyskland hela tiden, bandet egentligen? Om jag det visste. Jag tror att det berodde på att de tillbringar mycket tid där, vilket i sin tur gjorde att de poptidningar som fanns då, Bravo, Pop och allt vad de hette, de skrev väldigt mycket om Sweet. Plus att de var väldigt söta enligt de unga tjejerna på den tiden. De om några hade mycket underåriga fans som gärna ville ta kläderna både på sig själva och på dem. Okej. Okay. Men skivan som kom innan, kom den 74 då eller? Ja, det kom... Ja, det här är ju också så himla spännande för att den här Sweet-skivan vi pratar om, den spelades in redan 1975 i... Den började spelas in våren 1975. Och under den här tiden så turnerade Sweet jättemycket i stort sett hela världen. Men de hade ett stort problem i sitt hemmaland. Lite grann som även Sverige hade under den här tiden. Det handlade om skatter för höginkomsttagare. I Sverige så hade vi ju Pomperipossa-debatten där Astrid Lindgren pratade om en 102% i skatt i Monismanien. Och i Sweets fall så försökte de hitta sätt att komma undan, att skatta bort hela sin förmögenhet. För de hade gjort väldigt stora pengar på sina skivor. Jaha, var det då de åkte till den här Coconuts Island då? Ja. Och trallade där och kokosnötter och grejer. Ja. Okej, okay. Så de var inne i en sån här Europe-grej då med andra ord. Så kan det ha varit. Man vill ha pengar och så blir det lite dumt. Ja. Okay. Så att de hade pratat med Richie Blackmore i Rainbow. Och Richie hade berättat att det fanns en fantastisk studio i München som de hade varit och spelat in plattor på. Och i Storbritannien och England, där var studiorna ganska gamla och mossiga och fuktiga och mögel och grejer. Medan den här studion som låg i undervåningen på ett hotell i München var väldigt fräsch och väldigt fin. Och Giorgio Moroder och Peter Bellotti, då vi där igen, var då förgrundstagare till att försöka få upp den här. Och den var väldigt fräsch, vilket då Andy Scott och gänget konstaterade när de var på studiebesök.
Och de bestämde sig per omgående för att här ska vi spela in stora delar utav skivan. Okej. Så man kommer dit med massa demos. Och där så sitter det en tysk farbror som kallar sig för Mack. M-A-C-K. Och lyssnade på demorna som Sweet hade med sig. Och konstaterade att det här lät ju jävligt bra. Men man skulle kunna göra något med de här. Han var inte nöjd riktigt om andra ord. Nej. Nej, utan vad sägs som lite syntar kanske? Det skulle sitta fint. Ja, ja. Så att alla Sweet-demos som de kom in med, The Lies in Your Eyes, Action, Healer och allt vad de heter, det fanns noll syntar på dem. Men när Mack fick lägga vantarna på det här så var det syntar överallt. Och Mack sa att jag kan producera er skiva. Och då sa Andy Scott, tack, men nej tack. Jag har precis själv fått uppdraget att få producera vår skiva. För det här var då den första skivan som Sweet fick göra utan någon som helst inblandning från Nicky Chinn och Mark Chapman eller skivbolag. Aha, okay. Eller någonting sånt. Och Andy Scott kallade den här skivan på sin tid för heavy metal. Och oj, det var ett kul. Tungt ord. Ja, nej, men den var tung då. Med de låtarna som fanns med. Det som är lite roligt är att för den som vill glutta på Spotify så finns demolåtarna till den här plattan att lyssna på. Men det är ju ganska... på den här lyxutgåvan som har kommit, den här New Extended Version. Mm, ja, nej. Ja, jo, det är där det står. Står det det? München Mix. Ah, det är de där. Ja, men de är det synta på. Det finns inga andra varianter på den faktiskt, den skiva. Jo, platta man ska leta efter heter Give Us a Wink, Alternative Mixes and Demos. Hittar man den på Spotify, då blir det åka av, det kan jag säga. Jaså? Ja, jag sitter och tittar här och jag ser inga sådana på Spotify. Nej, det finns i min Spotify. Här fanns den, titta. Ja, den kom i år här, ja. Yep. 2023, ja, det är en helt ny. Det måste man ju lyssna på då. Ja. Det som Sweet annars har haft en ganska dålig ovana av är att när bandet mer eller mindre splittrades i början på 80-talet var ju att man efter det insåg det att jävlar vad mycket pengar vi inte får in nu. Och man försökte återbilda bandet ett antal gånger. Ja, det har väl gått sådär. Men sen så förvandlades ju Andy Scotts Sweet och Steve Priests Sweet. Därför att Steve Priest flyttade till USA. Brian Connolly dog, Mick Tucker dog. Jag har hört det där Priest förut med det här bandet jag ska prata om. Då heter det Kiki Downing's Priest. Kiki Priest. Han har tagit samma grej. Ja, jag har en Steve Priest. Och du får ha en Steve Priest. Och en Kiki Priest. Ja, De här två har under tiden som Priest levde, Andy Scott lever fortfarande, så var det väldigt mycket... De förvandlades till ett nostalgiband helt enkelt. Och jag kan säga lite nästan att jag skulle aldrig gå se varken den amerikanska utgåvan eller den europeiska. För att för mig så dog Sweet i samband med att man la ner med plattorna Cut Above the Rest som kom i början på 80-talet. Men de här 12 åren som, eller 14 om man ska räkna med de tidigaste, när de heter Sweet Shop, de är jätteviktiga både för mig och troligen för deras plånböcker. Och därigenom så kan jag säga att nej, inte de nya Sweet. Och sen finns det en ny inspelning på deras Sweet Fanny Adams. Som är... varför man spelar in den på nytt. Jag vet inte. Gör det inte. Det är mitt tips i alla fall. Ja, men ibland finns det ju så här... Det är någon som har sagt någonting och så tycker man att man ska göra bättre. Och så kanske det inte varit bättre. Nej. Nej. Utan jag säger som så här, när det gäller den här plattan Give Us a Wink från februari 76, så finns det två saker att göra. Lyssna skiten ur den och lyssna sen när man är klar med det på de här demoserna som fanns. Den här plattan betyder väldigt mycket då för mig.
på samma sätt som parallellt så betyder kiss oerhört mycket för mig. Men det här var, det var de två i huvudsak som påverkade mitt musiklyssnande. Mm. Och så förstås alla jävla singlar som kom under den här tiden med alla möjliga band. Ja, och sen, ja. Har vi sen har vi Sparks och Slade också, men det är ju en annan podd. Men nu är den här plattan vi ska prata om. Ja. Nu är den här. Men när köpte du den direkt när den släpptes då, eller? Jag släppte... Du släppte, okej. Du släppte skivan. Ja. Där ser man. Jag köpte den här i början på 1976. Det är inte som med Destroyer att jag kan pinpointa, utan jag vet att jag köpte den i stort sett när den kom. Ja. Och den var ju en stor succé på alla sätt och vis, därför att den här kom under den tiden som man skulle göra någonting extra med skivomslagen. Det räckte inte med att ha ett omslag, ett vitt innanomslag. Nej, just det. Det var det här med ögat. Ja, ja. Så att i den utgåvan som kom så kunde man dra upp innefodralet och så kunde man få skivan att blinka. Hence the name, give us a wink. Ja, just det. Det är finurligt. Ja, och sen på den tiden så skulle man ju både ge ut två skivor per år och turnera fulltid. Jag vet faktiskt inte hur man klarade det på den här tiden, men det... Men det var väl rätt så typiskt för bandet på den här tiden? Ja. Men vad tyckte du om låtarna från det här överhuvudtaget? Vad var det du fastnade då? Den första låten, The Lies in Your Eyes, den är ju bra. Den känner ju alla till. Mm. Det är ju en hit, alltså det är inget att snacka om. Jag vet inte hur många gånger jag har lyssnat på den, men det är... Men du hade ju Action som är väl den stora hitten, men den var väl släppt på singel mycket, mycket tidigare? Ja, därför att skivbolaget pressade på Sweet och sa att vi måste prångla ut någonting. Har ni något färdigt? Och då fanns det en ursprungsversion på Action, utan syntar. Men istället så var det Cellos som stod och sågade, och sen även, jag tror att det är Andy Scott själv som går in och låter illa precis i början. Den är ju helt omgjord på LP:n. Och vilken är bäst? Ja, det, you decide, skulle jag vilja säga. Ja, det får man väl, det får man ha bedöma själv där. Ja. Men vad tycker du om de andra låtarna? Var de så mäktiga? Alltså, de hade ju alla... Man kan säga så här, Sweet under den här tiden var oerhört påverkad av Led Zeppelin och Deep Purple, precis som ett visst annat amerikanskt band var. De var ju också påverkade utav det här gänget. Make me lose my head like a waterfall.
76. Om det är Kiss du hänvisar till, så ja, tycker jag inte det var 76. Nej. Du hörde inte på Destroyer, men vad jag menar att influenserna var väldigt, väldigt starka. Ja, influenserna var det. Och sen är det ju som så att Kiss hade den fördelen att de kunde gå sin egen väg redan från början. Sweet satt ju fast med Nicky Chinn och Mike Chapman som producerade massor med andra band också. Så de satt ju fast där. Och tack vare att de tjatade så jävla mycket som de gjorde så fick de skriva B-sidorna själva på singlarna. Och det i sin tur gjorde att jag lyssnade mer på B-sidorna än på A-sidorna på singlarna, för det var mycket tuffare och mycket hårdare. Och det märkte ju både fansen, de uppskattade det här hårdare. Och när liksom radiostationerna började vända på skivorna och köra de tuffa, då förstod de ju skivbolaget att okej, vi får nog ge grabbarna mera svängrum, och sa till Nicky Chinn och Mike Chapman att tack och tack för den här tiden. Jaha, det var då de var tuffare där de själva fick göra. Så att Gibbous & Wink är den första skivan som de gör helt och hållet själva. De är tuffa på plattorna innan Desolation Boulevard, Sweet Fanny Adams och även också en fantastisk grej som kom ungefär samtidigt, och det är dubbelalbumet Strung Up. Men till skillnad från Kiss Alive så är Strung Up en studio och en singel. Därför att Sweet på den här tiden gav ut massor med singlar och skivbolaget ville ha. Ja, ja, det är en Alive 2 då. Ja. Ja, man säger så. I början av Posters karriär, tidningen Poster, då var ju Sweet med mycket. Men, och Kiss var med, och sen svängde det svängde någonstans där. Och jag sitter och undrar, svängde det 75 eller 76? Efter den här berömda dåliga konserterna som Sweet hade haft med, de hade gjort det ena och det andra. Och vad som stämmer, det har jag ingen aning om. Överhuvudtaget, jag tror inte det stämmer någonting utav det som hände. Det är väl någon annan som gjorde allt det där dumma. Och då svängde det väl mer till Kiss att de gick om där i samband med 76. Ja. Det kändes som att Kiss uppgraderade sig från att ha varit ett rockband med häftiga kläder, men nu kom det superhjältar helt plötsligt. Och jag tror att jag håller med dig. Och det intressanta i det här är ju att, om vi nu ska dra en parallell, så är ju då Sweet är britter och Kiss är amerikaner. Och Kiss hade mycket lättare att slå igenom Europa än vad Sweet hade i USA. Därför att de fick ju turnera jättemycket för att det skulle hända någonting, för att de skulle få den uppmärksamhet som de ville ha. Och men kan det bero på deras image de hade då? Den är ju lite si och så, den tidiga. Man kan säga så här att Sweet hamnade ju i den här androgyna biten. Om vi drar paralleller med David Bowie till exempel. Och Kiss var ju mera tuffa med sitt svarta och vita och lite silver och mycket läder. Ja, för de passade ju inte riktigt med 2 meters figurer som står där. Och nej. Det har varit väldigt konstigt. Och Sweet, som sagt, som jobbade jävligt hårt och turnerade väldigt mycket, de pallade inte det. Så att alkoholen kom fram, bland annat i Brian Connellys fall. Och det var ju så illa så att de så småningom dog av sina leverskador. Men han måste väl haft de problemen innan. De måste ju ha legat där. Det är bara det att tillgången till alkohol varit så mycket lättare. Jag har inte grävt så mycket i den här otäcka historien. Jag har mer varit intresserad av bandet som sådant. Och sen när i mitten på 80-talet så dyker Andy Scott upp som producent. Och även som solartist. Men utan några som helst kopplingar till Sweet. För att det står inte på Andy Scotts singlar att ex-member of Sweet eller någonting sånt. Och han hade ju en jättestor hit med en låt som heter Krugerrands. Som låg helt rätt i tiden då när den kom 84-85. Sen har ju även producerat många svenska band. Shaboom är ett av dem. Och, de låter ju väldigt sweetiga. Ja,
Och det är ju många band som gillar, det är ju många band som gillar Sweet, vet jag. Och ja, det är väl många som har Sweet i sina spellistor, men det är de här favoriterna. Det finns ju mycket bra låtar att hitta där, såna skatter. Och ja, det är ju bra band, det är inte det. De är ju bra live. Jag har hittat de här på YouTube, man kan hitta dem om man spelar på i Tyskland. Rockpalats. Ja, Rockpalats. Ja. Då är de riktigt hårda där. Ja. Men den biten kommer inte jag ihåg där vid 70-talet riktigt att man såg. Nej, och jag tror att det kan bero på att du är ett par år yngre än vad jag är. Det påverkar väldigt mycket i det här fallet. Så jag fick inte läsa de där tidningarna du läste då, eller? Vad menar du? Vad var det för tidningar du hittade då med farliga bilder och så? Ja. Jag upplevde aldrig det där. Nej, Sweet var inte det där hårda riktigt hård. Det var en bland ett försteg innan hårdrocken, tycker jag. Men jag kan säga för sin tid så var de här plattorna tuffa. Väldigt, väldigt tuffa. Det är tuffare, det kan jag hålla med, men de hade ju haft bra låtar på tidigare album, men det är ju inte det här, det är fortfarande lite partyrock. Ja. Det är men, som jag upplever Sweet, partyrock. En öl i handen och så sjunger du med, som Status Quo ungefär. Ja. Status Quo blir ju inte hårda något, fast de har jeans och ser hårda ut med jeansjacka. Det blir aldrig hårt. Med en ursäkt till Olle Östergård, som är stor Status Quo-fantast, vill jag säga. Jag tycker att alla Status Quo-skivor låter precis likadant. Nej, det kan jag inte. Ja, de är jävligt bra live, tycker jag. Det finns de här klassiska live-skivorna. Och visst låter, men då kan du ju säga att Sweet är ju samma sak. Ja. Ja. Det finns en, jag tror låten heter Rain, eller något i den stilen. Med Status Quo. Ja. Och det är den låten som liksom går igen i alla andra Status Quo-låtar och plattor enligt mig. Men det här får jag väl äta upp så småningom när jag får träffa. Ja, det får man alltid göra. Det får man alltid. Och Olle Östergård är en väldigt, väldigt fin människa och väldigt rar, så han skulle aldrig göra något dumt mot mig. Så Olle är en stor Status Quo-fan alltså? Ja, Olle Östergård hade deras fanclub under ett antal år. Och nu vill inte jag outa någonting, men vi har en sak gemensamt som jag har pratat om, men som jag känner att Olle får tala för sin del. Okej. För det är bäst så. Så du bara lämnar så här, vad heter det, cliffhanger helt plötsligt? Mm. Olle får vara med någon gång och så får han berätta. Olle får vara med och dra upp sina skivor där och så. Ja. Men den här skivan betydde mycket för dig 76 i alla fall. Ja, och jag kan säga så här att så gott som alla Sweet-skivor betydde väldigt mycket för mig. När vi började prata om den här idén så var jag inne på Sweet Fanny Adams. Ja. Därför att jag tycker att den är väldigt tuff. Men jag insåg ju att den är så hård som den kan bli när Nicky Chinn och Mike Chapman får vara med i låtarna och arrangemangen och pilla. Och jag lyssnade igen på den och den är fortfarande jävligt bra. Men sen kommer vi till Desolation Boulevard som är hårdare. Vi kommer till Strung Up där du har live-skivan som är jävligt hård. Och det är först i Give Us a Wink som jag kände att nu faller saker och ting på plats. För vad som sen händer är att syntarna kommer ju. Och syntarna, jag ska inte säga att de äter upp Sweet, men
Sweet lyssnar väldigt mycket på syntar efter det. Du har Water's Edge, du har Cut Above the Rest och en platta till. Och skillnaden... gjorde de inte en disco-hit där också på slutet? Med... Love is like Oxygen, 78. Ja, just det. Den låten, just ja. Det. Den är rätt så fin. Ja, men det är inget fel på dem. De är jättebra, men de är inte de här tuffa. Nej, nej. Den kunde ha varit med i den här filmen, vad heter den? Xanadu. Ja. Ja, där hade den passat alldeles perfekt i det. För många låtar låter likadant. Ja. Det är lite lustigt. Ja. Det som är intressant är att jag såg Sweet på Gröna Lund 76, uh-huh. ett par veckor innan jag såg Kiss. Och sen så såg jag Sweet i början på 1978. Och då hade man precis fått sin hit med Love is like Oxygen. Uh-huh. Och hela den plattan låter så. Uh-huh. Men vad spelade de då 78? Du kommer inte tro mig. Göta Lejon. I Stockholm. Aha, det är alltså en gammal biograf där det går in kanske 1000 pers. Ja, det var utsålt. Ah, ja. Ja, alla skrek. Ja, men det var ju trevligt. Och de men att de hade blivit så små redan 78. Alltså. Ja, jag förstår inte. Eller var det någon speciell turné, att det var en klubbturné? Eller de var inte större ens? Alltså. Jag skulle vilja säga så här. Det var problem med lokaler överhuvudtaget. För att tittar du på Kiss till exempel när de skulle komma i början på 80- det fanns ju inga lokaler då heller. Nej. Då fick jag Eriksdalshallen. I stadion var out of reach. Och det var inte ens tal om att få 78 få spela i Eriksdalshallen. Och då har du konserthuset och du har Göta Lejon. Och konserthuset spelade Sweetie många gånger innan dess. Och sen så har vi den hemliga spelningen i Nynäshamn. Som ingen har dokumenterat. Mer än våran lokaltidning här ute. Och den historien kan vi ta en alldeles speciell gång. Så Sweet hamnar där nere, ja, då är man inte stor. Då har det hänt någonting. Det är droppen. Skivan jag har valt då. Nu är jag nyfiken här. Ja, nu är du nyfiken. Det är Screaming for Vengeance. Det är en gul skiva med den här metallfågeln som flyger från, vad blir det, vänster överkant ner mot höger och ska anfalla dig. Och ser brutal ut. Och den är ju... tungt. Den är väldigt metallisk, den omslaget. Och de kommer ju köra den här stilen då på flera omslag. Och det är någon Doug Johnson som har gjort dem. Okej. Fåglarna alltså. Ja, fågeln. Han gjorde ju sen Defenders of the Faith och sen Turbo Lover också. Det är samma stil på de omslagen då. Jo, nej, men jag känner igen omslagen. Metalliska då. Och det som var innan den här skivan, det var ju Point of Entry 1981. Mm. Den där jättekonstiga skivan med någon vingspets. Den här som alla när man åker utomlands tar en selfie ut från fönstret för att nu är vi på väg utomlands. Den hade... man tagit, och den är ju totalt värdelös, det omslaget. Det kan vara snyggt, men det var ingen hårdrock eller någonting. Mm.
Och den amerikanska utgåvan på Point of Entry som var innan, den är ju jätteful också, för jag har för mig att det var en väg som går bara så här. Det är ingenting att titta på. När du pratar om det här med amerikanska utgåvor, jag vill gärna backa tillbaka till Sweet av den enkla anledningen att Kiss, som då bestämde över sin katalog, deras skivor såg ju likadana ut i stort sett över hela världen. Medan Sweet, däremot, den här plattan, Give Us a Wink, den är ju på ett sätt i Europa, eller man ska säga den officiella versionen. Och i USA så vänder man på A och B-sidan av någon anledning, vet inte varför. Och sen så slängde de in en låt som heter Lady Starlight som finns på Desolation Boulevard. Och Lady Starlight har också getts ut som en solosingel med Andy Scott. Mm. Och samtidigt så hade Hans Hattvig en nakenbild på Andy Scott från samma session. Jaha, okej. Med snorre och allt. Jaha. Och det funkade ju då, men sen skulle ju en av medlemmarna i, jag tror det var Shaboom, göra en Andy Scott. Ja. Nej. Ja, det var populärt det där. Det var populärt utav hans. Men nu återgår vi till det här. Att det här var ju en, ska man säga, en måste-skiva för Judas Priest egentligen. För de hade ju haft den här stora skivan. Vad hette den? British Steel hette den. Jajamän, ja, den kommer vi 80, ihåg. Det som är, som många säger, är Judas Priest mästerverk. Mm. Jag kan hålla med. Medans Screaming for Vengeance är deras genomslagsskiva. Ja. Det kallar jag för. Då är det breda massan som upptäcker dem. Mm. Det gör de inte med British Steel. Och British Steel är ju väldigt tidig i den här grejen man kallar för New Wave och British Heavy Metal. Yep. Och den är inte så heavy metal egentligen om du börjar lyssna på den. Och det är inte den här Point of Entry heller. Den är inte heller heavy metal. Medan på den här skivan som kommer juli 82 på sommaren. Ja. Den är heavy metal. Och jag skulle nog säga att den här skivan hade någon fruktansvärt hårt i sig. Gitarrer och alltihopa. Det bara är hårt. Det är så hårt överallt på den här skivan. Så att håren reser sig bara du hör det här introt. På det här Electric Eye och det här, vad heter den, Helion eller något sånt? Jo, det är Helion. Ja, du hör det där och det bara det låter farligt. Mm. Och så hör du att han spionerar på det och allt det här texten. Det är ju så hårt. Det här är heavy metal. Det som Sweet kallade för heavy metal, det var snyftrock eller poprock. Det var nog heavy metal 76. Nej, det var inte heavy metal då heller. Black Sabbath var heavy metal. Ja. Det här är 80-tal. Och jag skulle nog säga att den här skivan är väldigt stilbildande till soundet på 80-talet som på skivor och på band som kommer efter. För det är ju många band som har samma sound i början, innan de här puderfrisyrerna börjar växa. Ja. Och det gör de ju på Judas Priest också. De växer eller försvinner helt och hållet för att det finns inte hår. Och nej, han försökte ju med långt hår på Turbo där. Ser lite töntigt ut egentligen. Han ser väl ut som han är på Stureplan eller något sånt där. Som de nissarna som hänger där. Men då växte ju frisyrerna och då vart ju heavy metalen väldigt softig. Och jag har ju ett eget ord för det där som ni säkert hört för. Det jag kallar för musrock. För det var det man vände sig till mer till en kvinnlig publik. Ah,
det var ju kvinnorna som var viktiga, för det var ju de man fick ha gos med sen. Jämfört med oss killar, vi är ju bara hårda där och diggar musiken och allt det här. Det var innan förgrundsfiguren i Judas Priest hade kommit ut. Ja, för det är ju det som är roligt, att här är ju Rob Halford i sitt esse. Han är så himla bra när man tittar på live-grejer och allt det här. Koreografin, han ser ju stenhård ut. Mm. Och alla tycker att de har så tuffa grejer. Ja, vi fick ju svaret på var grejerna kom ifrån sen, ja. Lite senare. Och det finns väl de som misstänkte det redan då, men det var ingenting man tänkte på. Nej, de var ju jättetuffa och hade ju så mycket. Och det var ju så här hårda attribut och det var posade och allt det här. Och Rob Halford styrde med kommando och han hade ju de här höga tonerna. Allt sitter på plats och basisten stod där han skulle. Mm. Det har han alltid stått och han kommer alltid stå där. Och det är bara en supergrej det här. Och det är det jag tycker med den här, är att den här ska man lyssna på och förstå att det här heavy metal börjar. I alla fall 80-tals heavy metalen. Det är spännande när du säger det här, därför att jag sände ju radio på den här tiden. Ja. Och när den här skivan kom, så det som jag minns ifrån den var att den var oerhört välproducerad. Jag vill inte säga att den är välpolerad, men den är väldigt snyggt producerad. Och det här är ju efter du har band som Journey och Rush som är jättestora. Och så kommer då Judas Priest. Och man har ju kommit med plattor innan, och så vrider man upp volymen till 11 och sen så vrider man upp tuffheten till max. För det roliga är ju att bandet tog ju sina gamla hits som de hade och hade på den här turnén och vrider upp alltihopa så att det låter ju roare än någonsin. Och sen med den här roa imagen och hela scenen och allt det här, så blir det ju det som kallas för heavy metal. Det syns ju att det här, jaha, det är det här som är det. Mm. Och bara det här, tittar man på de klassiska grejerna och så får du ju bilder på en, ja just det, så här var det. Och när jag satt på flyget här nu, när jag åkte ner i somras till föräldrarna i Portugal, då satt jag och lyssnade på den här superutgåvan som har kommit med den. Ja. Deluxe-versionen med lite förfinat omslag, och så har de lagt lite att det ska se lite smutsigt ut och sånt här. Lite slitet omslaget också. Men när jag satt och lyssnade på den så får jag ju bilderna från de här live-bilderna. Hur hans Rob Halford står där och poserar. Till exempel så på det Helion, eller på det Electric Eye menar, när han står där och pekar, han är där och håller på. Och sen kommer den här Riding on the Wind, där trumbörjan. Jag fick ju direkt den här bilden från Dortmundfestivalen, Rock Popping Concert 83. Ah. Där han trummisen David Holland sitter på trummen. Det ser ut som han ska trilla av stolen, för han sitter och där bankar och bunkar och håller på där. Och man bara sitter så här, fan, det här är hårt. Och han ser, tar man bara en bild på honom så ser han ju inte hård ut ett dugg. Mm. Men i det sammanhanget så blir han hård. Ja. Men du får inte ta ut dem från bandet och i olika läder. Då blir de inte hårt. Nej. Just där och då så är det hårt som att. Ja. Om du drar en parallell med honom och Eric Carr då. Eric var ju en hård trummare. Ja, för Kiss kom ju sen med den här 80, samma år, 82, med Creatures of the Night. Ja. Och den kommer då 13 oktober.
Då har man lyssnat på den här skivan och då tänkt, ja, hoppas Kiss blir så här då. Ja. Vi vet ju vad som har varit innan Kiss of the Night. Det var ju inte så. Det skulle ju vara heavy metal, men det var någonting annat. Och det var sagostund, eller vad man ska kalla det för, och allt möjligt. Ja, de försökte med här Killers med lite... Det var inte... Nej, inte i den tappningen tycker inte jag de var. Det sa inte mig någonting. Medan det här var nog... Men då kom ju den här Creatures of the Night. Det var bara den låten. Den var ju lika bombastisk i sitt sätt att presentera som den här skivan är. Det bubblar och det, oj, det är farligt. Och det var Gene Simmons med sitt I Love It Loud och Rock and Roll Hell som de har gjort om allt där. Och Keep Me Coming. Den var ju dunder. Det var två dunderskivor som konkurrerade. Och tittar du där då på Judas Priest där. Jag har ju favoriterna. Bara det här introt på 41 sekunder, The Helium. Ja. Den är ju precis som trumspelet på Creatures. Vi vet nu händer det någonting. Nu håller vi i oss här. För nu blir det åka av. Här ska vi inte skoja. In med snuset och in med vad som helst fram med nitarna. Nu är det hård heavy metal. Och där får Kiss kalla sig för heavy metal och på likhet upp, för då är det heavy metal. Sen blir de musrock helt plötsligt igen, som alla andra band på det. Men du har ju Electric Eye. Den har du säkert spelat sönder när du spelade. Alltså jag har ju kört alla de här. Och, men det som jag framförallt minns är från plattan, det kanske inte låtarna, utan det är helheten. Ja. Alltså det här som du tar med dig ifrån att du har lyssnat på skivan kanske för många gånger. Ja. Och den känslan kan jag säga att den är jämförbar med Sweets Give Us a Wink från 76, men i sin tid, för den är ju nästan 7 år innan. Ja. Så både Priest och Sweet-plattorna, de här båda plattorna, har jag med liksom soundet i huvudet. Ja. Inte så mycket låtan, utan mer soundet. Men du har ju till exempel Electric Eye, Riding on the Wind, den här trumintro som börjar där. Och det är ju så, och han har ju så häftig koreografi på den där låten också. Han står där och på scen och då står de bredvid gitarristen och ser hårda ut. Och det är så här bilder jag får direkt tack vare Dortmund-spelningen. Det kommer direkt ut. Jag satt där. Jaha, så det var som en film framför mig när de stod där och var hårda. Och han står och pekar och håller på där med sitt. Och sen... det kommer en skiva till på första, Bloodstone, den är också häftig. Sen kommer två låtar som jag... I Take the Chains, Take This Chain. Det är väl en balladförsök, men det är inte riktigt min smak. Och Pain and Pleasure, det går att lyssna på. Men så vänder vi, då kommer här Screaming for Vengeance. Han är jättehård igen. Och den stora hitten som varit en jättestor hit i USA, You Got Another Thing Coming. Och den maler ju på ett väldigt enkelt sätt. Men det är en sån här låt som kan hålla på i evighet. Och den håller på i 5 minuter på skivan redan.
Och live när de spelar så håller de ju på evigheter. Den maler på och maler på och sånt där. Men det är en bra låt och publiken kommer igång. Och sen är det skivor, också bra. Men sen finns det en sån här pärla, Devil's Child. Lyssna på texten på den. Det handlar om farliga kvinnor. Det är en riktigt farlig text det där. Men den här skivan, den är ultimat och live, Judas Priest live 82 och 83. Och hårt. Nog 80, 84 med Defenders of the... Då är det mäktigt. Mm. För sen när Turbo Lover kommer och de är ute på turné där och sen efter det på... Det är inte samma sak för det har tappat sin glans lite där. Det kommer de här pudelfrisyr. Du ska inte se Kiki Downing med en tuperad frisyr och sen Glenn Tipton likadant och sen långa rockar har de på sig med glitter och grejer och håller på där och nej. Vad tog nitarna och kulorna som de ska ha i munnen istället så var tysta. Det ska de ha istället. En röd kula i munnen var tyst och spela. Men de tog väl accept. De tog väl hand om dem. Ja, du tänkte på Balls to the Walls. Ja, den kommer ju åt året efter och den kan ju vara ett inspirerat mycket av den här skivan också. Ja. För den är ju ett steg där också, ett band som blir jävligt hårda där med. Mm. Och så är de hårda några skivor och sen det är samma där igen. Ja. Det är den här frisyrerna, när de växte på de här banden, det flög iväg de här tonerna ut de här frisyrerna på något sätt. Jag vet inte varför. Men det roliga är att jag tittade upp på den här Rock Pop in Concert 83 Dortmund då som hade den här spelningen. Och den var ju... Det var ju två dagar. Det visste inte jag att det var två dagar. Men Judas Priest är med bara den andra dagen. Okej. Okay. Då ersätter de Krokus. De är ju hårda också. Eller var? Ja, i det här sammanhanget var de inte hårda. Nej, inga, nej det var, Bedside Radio, nej det var inte hårt på samma sätt. Fast den galan som var 83, det är året efter och den har nog påverkat mig och de som var i min ålder. Mm. Det var ju Def Leppard, Iron Maiden, Krokus, Michael Schenker, Ozzy och Scorpions. Ja, det är bara hårt. Ja, och alla de här banden, kommer de till en festival, då blir de ju nästan huvudattraktioner allihopa. Ja, per definition. Ja, det här är ju det här klassiska. Och de har ju stått pall för alltihop. Ja. Det jag tänker på lite grann, det är ju Monsters of Rock som var nu i Sydamerika tidigare i år. Och ja, då var det ju samma band igen. Det var Kiss, det var Scorpions och så är det några till. Ja, och det är de här gamla gubbarna som drar fortfarande. Mm. För att de var med i det där tidiga 80-talet som det var någonting mystiskt och häftigt. Och de lever på det. Ja. Och sen har man gjort fler låtar förstås som är hits. Men det är någonting som man har byggt upp då. Och det ligger där och pyr den här myten. Och då kan vi acceptera att de har haft pudelfrisyrer. Och vi tyckte Turbo Lover var fruktansvärd. Det var ju syntar och... Sen när de spelar den live så sitter vi och sjunger med och tycker att den är skitbra ändå.
Så billiga är vi. Vi är hårda på ett sätt, men sen är vi mjuka. Och det är ju samma med många av de här banden som kom där. Du har ju till exempel Europe som gjorde skiva där i början också utav 80-talet. Deras 84 års, va? Ja, som är riktigt bra. Ja. Och den är ju inte alls... Sen menar jag inte att Final Countdown-skivan är dålig. Den är bra också. Och de har gjort andra bra skivor. Men det vart aldrig samma sak riktigt. Det där hårda. Det som är lite intressant i det här är ju att som sagt syntarna kommer ju mer och mer. Europes Final Countdown är ju en synthit lika mycket som den rockigt. Så att det är ju tur att keyboardisten har något att göra där. Ja, men Judas Priest då och Scorpions, hade de någon liten syntare som satt under scenen och fyllde? Ja, det måste de väl haft på Turbo Lover-turné. Jag vet faktiskt inte, det är så mycket kan jag inte om det bandet. Men ska du uppleva det här bandet så finns det hur mycket som helst att titta på YouTube när det gäller Judas Priest på den här tiden. Cool. Du har deras 82-turné. Mr. Downing is primed and ready on a Sunday. Oh. The Sinner! Och den är ju, titta på den scenen så är den väldigt, det är ju så här ramp, man kan stå lite högre upp och gitarristerna springer ut i några fingrar där och står där och så springer de tillbaka som en jävla flock och så kommer de fram där igen så, och publiken är alldeles extas och där. Och jag har för mig att det är i Nashville den här, men jag ska inte säga någonting, men det är någonting klassiskt ställe. Och sen har du den här, hela den här råhet och koreografin som de har, att de ska fram gitarristen och Rob Halford står där och han har ju motorcykeln som han ska på scen där och gasar lite och sjunger om Hellbent för Ledder som är en gammal låt då. Men i den här nya formen som de gör de här gamla låtarna blir ju jättebra. Och sen har de ju låtar från skivan som är innan Point of Entry. De har med dem i setlisten också och de är riktigt bra för den har bra låtar. Det är bara att det är någonting som jag inte vet om folk väntade sig någonting annat efter brittisk stil, att man ska ta ett steg, men det vart inte det där steget de tog. Det vart lite att de tömde sig kanske för mycket på brittisk stil och sen kom revanschen, nu ska vi fan visa vad skåpet ska stå. Jag tänker på en grej när vi pratar om Rob Halford. Jag tänker också på Freddie Mercury. Ja. Och jag funderar på, jag leker bara med tanken, ifall vi säger att Rob Halford hade varit sjuk en månad och så ringer han till Freddie och så säger han att du, skulle du kunna komma här och vara gästsångare en månad och du får vara så tuff du vill med så mycket läder och så mycket nitar du bara kan. Hade inte det varit häftigt? Nej. Han har en annan sångstil. Han kanske skulle ha det, för jag har aldrig sett den stilen riktigt. När han sjunger, han har inte samma den här krystade ångesten som Rob Halford har och ser ut som han är bajsnödig så här och jag tänker att han kanske aldrig fick den möjligheten i Queen. Nej, det kan det ju vara att han aldrig fick den möjligheten. Nu är det för sent att testa det, men ibland när jag ser tidig Rob Halford i kaptensmössa, i läder, i nitar, motorcykel och hela köret, så tänker jag att jag undrar om vi hade kunnat dra upp Freddie Mercury till 11 på tuffhetsskolan. Ja, det kanske hade kunnat. Men
Men apropå videos, jag skulle rekommendera för många att titta på den här klassiska från Dortmund 83. Mm. Och det är på scen, hösten har jag för mig att den spreds in. Medan det finns en grej som är rätt så häftig, det är US Festival 83 från USA, du vet den här jättestora festivalen. Okej. Okay. Där Motley Crue spelar också, ser jättetuffa ut och alltihopa. Det är massvis med artister med där, och Van Halen och sånt där. Då är Rob Halford, och vad jag förstod när jag läste någonstans så var det sista spelningen på Screaming for Vengeance-turnén var på den. Och okay. De är så... Han är ju rätt så blek, Rob Halford. Men på den... Den finns i bra kvalitet, och han är jävligt rå, som man säger. Okay. Han har fått sol på sig och han är så svettig. Och man ser ju på bandet att de har ju tagit USA med storm. Mm. Det här var ju den breakthrough-grejen i USA. Alla skulle se på heavy metal. Du har de här klassiska videoserna som finns, som man har gjort om den här stora heavy metal-vågen, när de är på en parkeringsplats och intervjuar massvis med amerikanare, och man försuper lite på parkeringen när man ska in på konserten. Mm. Och så kommer det fans där och de skriker Judas Priest är heavy metal, så kommer tjejer och Rob Halford is the sexiest guy in the world. Och man bara så här, okej. Okay. Det blir lite humor när man tittar på det efterhand då. Mm. Men för att förstå det där, hur stor, det är ju de är ju jättegigantiska och ett jättestort namn i USA. Mm. Och samtidigt så kanske det förstörde dem också på de skivorna som kom efter. Defenders of the Faith och Turbolover och skivan där, Ramita. Det kanske var USA innan de kom tillbaka med den här riktigt hårda skivan Painkiller-låten där. Jag vet inte om skivan heter Painkiller. Det kanske gjorde heter Painkiller. Men den är ju så... Då är de tillbaka, tycker jag, i den här rötterna 82. Det låter ju brutalare än någon. Så man sitter, vad fan har hänt med dem? Det är ju gamla gubbar. Och så kommer de tillbaka så. Har du någon aning om vem som har producerat de här plattorna? Nej, det har jag faktiskt inte tittat på, men jag kan ju kolla upp det. Jag är lite är det inte de här gamla gubbarna som alltid har jobbat med Judas Priest, har jag för mig? Du menar Ted Templeman och Rod Nevison och gud vet vad. Ja, det är väl någon av de här klassiska gubbarna alltid. Jo. Jag har för mig, vi kan ju titta om det finns någon information här. Det står bara upphovspersoner. Nej, Tom Allom. Ah. Ja. Han har ju varit inblandad i Judas Priest. Ungefär som Iron Maiden hade också en gubbe som gjorde alla de här klassiska skivorna. Mm, mm. Som säkert kommer, någon skiva kommer hamna med. För jag har mycket minnen till en Iron Maiden-skiva som är för mig den ultimata. Okej. Okay. Ja, men det tar vi ett annat avsnitt. Nu var det ju Judas Priest som skulle... Ja. Men för mig är Judas Priest i sitt esse, det är... 82-83, det är Judas Priest. Sen kan man finns ju, jag gillar ju gamla låtar och jag gillar nya låtar. Men som live, då skulle jag vilja vara tidsresenär och vara där och titta. I Dortmund, ungefär, ja, det är ungefär live. Som många säger direkt att de skulle vilja uppleva Kiss 82. Aha. Ja, och åka till och vara tidsresenär och se live det här Creatures of the Night med pansarljuden live och hela där, och Vinnie Vincent i make-up där står och hänga över gitarren och ser allmänt ogillande ut och ser stentuff ut och allt det här. För Kiss var ju på samma, och Kiss gjorde ju samma sak, allting gick ju så jävla fort och det var hårt och det var ett speciellt år 82, och samma med året efter att jag tar gärna och drar fram den här berömda Brasilien-konserten från 83. Ja, det är ju samma sak där. Men man blir alldeles till sig, så vad är det här för någonting? Ja. Det är som du har Winterland 75, det är ju samma sak där också. Ja. Det, wow. Och så har du de här klassiska från 76, 77 och så kommer 82 Rio de Janeiro, eller om det är något annat. Det är ju bara så här, wow. Sen att Gene Simmons säger att det står en halv miljon där och tittar på, eller vad det är, det kan man ju diskutera, men
det ser ju lite läskigt ut ändå när han står där och man ser publiken. För brasiliansk publik är ju hängivna. Mm. Ibland är jag förvånad att det inte dör fler på den där konserten än vad det gör. Ja. Vi gjorde också som så, om jag minns rätt, att vi tittade på när de var i Sydamerika här nu. Vi var i våras då. Och satt vi och tittade på det här med vad är rimligt? Hur många är de i publiken överhuvudtaget? De kan, ja, de kan inte vara 300 000, men 60, 70. Det kanske, ja. Kanske upp mot 100 någonstans. Ja. Där, på vissa, om det, för de har ju otroligt mäktiga fotbollsarenor på vissa ställen. Mm. Där. Och sånt. Och det, publiken i Sydamerika är ju hängiven. Och, jag har aldrig sett någon video med Judas Priest. Jag kanske har missat att det har varit Sydamerika. Och sånt där. Men det är ju samma med Sweet. Det hade ju varit häftigt att åka tillbaka och kunna se Sweet 76. Mm. När man ändå har gjort ett hårt album och sen ska ut och turnera och visa då att man är lite hård, att det inte är kokonötter och, nej. Och grejer och sånt här. För tyvärr har jag bara sett Sweet på Sweden Rock med kokonötter. Ja, men då, i setlistan. Då var det med nostalgiband och... Ja, vad jag vet så var det en original med på scenen. Och det är Andy Scott. Ja, det var Andy Scott där och han var glad och publiken skrek där. Jag har nog satt det för. De skrek kokonat. Ja, så vill ni höra på den gamla slagdängan? Ja, okej, okay, ja. Då spelar vi den. Och publiken var ju jätteglad. Och låtarna är ju... Väljer de att vraka godbitar svit så är det ju bra låtar. Mm. Ja, nej, men de har ju hits. Det är ingen snack. Och det är ju samma som Judas Priest. De har ju en sån jävla katalog när de är ute och turnerar nu. Nu skulle de ju ha varit ute och turnerat med Ozzy för hur många år var det sedan i Sverige? Ja. Var det fem år sedan när det började? Och nu var det inställt. Så nu kanske Judas Priest kommer. Då ska jag passa på att se dem. För att sist jag såg Judas Priest live i Sverige, då var de riktigt bra. Mm. Med nya gitarristen. Ja. Det är synd bara Glenn Tipton inte med och Kiki Downing och Kiki Downing har ju sitt eget band, ja. Kiki Priest eller vad den heter. Ja. Han snott det från Sweet. Ja. Det vet vi inte. Nej, men det lär dessutom vara det bra plattor som har kommit ut med honom. Ja. Det jag kan nämna är två saker som rör Sweet i det här fallet. Och jag vet inte fan om man ska det här eller inte. Men i Danmark till nästa vår så har Slade och Sweet en dubbelkonsert som du kan få gå och titta på för 800 danska och det är väl en 1100 svenska spänn. Du sa Slade och Sweet. Jag sa det. Båda banden har ju bara en medlem och gitarristerna kvar i båda banden. Men det gick tydligen bra i alla fall. Jag kommer inte att gå, det kan jag säga. För att... Men han är Slade, där gitarristen byter han kläder lika ofta som han gjorde förr. Det är fullt möjligt. Nej, men efter att Noddy Holder lämnade Slade så kände jag bara tack. Men det, Nej. Jag såg någon spelning på YouTube rätt så nyligen med Slade. Och det såg ut som det var något sån här MC-klubb de spelade framför. Och publiken var ju som vi. Väldigt gamla. Mm. 60-plussare de flesta. Och stod och diggade där och tyckte det var så bra. Och han spelade och han pratade med dem. Och så säger han så här, vad vill ni höra? Och det kom ju de här gamla slagdängarna som de vill spela. Och han är ju entusiastisk. Men han börjar bli till åren han med. Ja. Gubben. Jag har sett honom på Sweden Rock. Har jag för mig att det var. Att de har spelat med honom. Och han var där och han... Och det enda han gjorde var att få med sina konstiga grejer där. Och hitsen fanns och låten är ju bra. Där också. När det är Slade, jag tar det här i förbifarten. Ja. Det gavs ut en dubbel EP runt 80 som var inspelad i Reading i Storbritannien. Och det var en period då Slade hade en enorm svacka. Både i popularitet och även eget sug. Och de fick vara med på Reading-festivalen. De spelade ett fåtal låtar. Men det engagemanget ifrån publiken gjorde att bandet fick en nytändning. Och man började göra ny musik och spela nya plattor. Och den här Reading-historien finns nu på både på strömmande och även som en riktig platta. Och jävlar i min låda. Där är det åka av. Så det var ungefär som Kiss 82 i Rio de Janeiro. Ja. Eller 83 där. Paniken.
är det slutet. Nu måste vi ge allt. Och det kan man lyssna på Alex Berglars podd om Rio där. Den är rätt så intressant för han säger, jag hör från att han kollar på den samtidigt och sitter och pratar och så säger han där, titta på Jean, han arbetar så mycket så att han inte vet vad han håller på. För det är den här paniken, vad håller det på att gå? Och det är väl samma med Slay där. De jobbar för att band i sådana situationer kan prestera väldigt bra. Ja. Och jag tror att det var nog det som var med Judas Priest, att de var nog väldigt besvikna på det som hade hänt med skivan innan, där att den hände ingenting. Nej. Och så anlitar de en riktigt bra omslagsfigur som förstod vad heavy metal var. Det är såna här plåtfigurer eller stålfigurer eller vad man ska kalla. Fåglar och lejon och vad var det på Turbo? Ja, men där på Turbo var det väl bara en hand med en växelspak. Är det växelspak eller var det någonting annat? Det har jag glömt. Det vet vi inte. Vi säger växelspak för säkerhets skull. Håll i någonting där. Men det här var ju vårt första avsnitt där då. Fast det är väl vårt andra eller tredje, beroende på hur man räknar. Nej, eller? Vårt första. Ja, du tänker på de gamla. Ja. Nej, de gamla var ju bara presentation vad vi lyssnar. Nu gick vi in på specifika album. Aha. Och vi har ju tänkt att vi ska köra själv några avsnitt lite då och då. Mm. Som komplement. Ja. Och sen ska vi bjuda in lite då och då lite folk som kan vara med och presentera ett till album så att det kan bli tre skivor man rekommenderar. Och vill man ha ett intresse och vara med så skicka ett meddelande till oss via vår Facebook-sida. Kommer du ihåg Lennart Wissén? Ja, det kommer jag ihåg. Ja, Lennart, han är pappa till en välkänd hårdrockare. Och jag följer ju honom på Facebook och han är väldigt, väldigt framåt när det gäller att presentera plattor som han har lyssnat på och kärleken till dem och så vidare. Jag ska bli oerhört förvånad om inte Lennart Wissén hör av sig. Ja, han får gärna höra av sig. Ja. Jag brukar titta och det roliga är att han alltid sitter och röker pipa. Nu mår jag bra, säger han. Och så tar han sitt bad där också. Så att det är riktigt trevligt att se att man njuter av livet. Ja. Det så ska det vara. Om man sitter och lyssnar och minns. Och det så ska det. För det är ju det som är det roliga när man hittar skivor. Och den här programidén kom ju från det här förra. Och sen har jag sett att det är vissa som har frågat. Men då tänkte jag när jag var på flyget där. När jag fick de här flashbacksen. Ja. Och de var så tydliga. Då tänkte jag, ja men då finns det ju album som är viktiga för mig. Ja, absolut. Och det finns det säkert. Och jag har ju massvis med album med alla grupper. För att man har ju något album man har hittat med någon grupp som man tyckte det här är mästerverket som jag tycker med den här gruppen. Ja. Och det är den som har gjort att jag lyssnar på bandet. Ja. Är det nu vi ska ta en kvart om Sparks platta Propaganda? Nej, det får du ta ett annat avsnitt. För nu är det här slut. Nu har vi pratat om vår album och det är slut. Ja. Vi tackar för oss, Tebbe. Ja. Vem ska vi tacka? Ja, vi tackar för oss. Ja, okej. Okay. Ja. Du ska vara krånglig ibland. Ja, men ibland. Så och så måste vi tänka på svordomarna nu. Jag hoppas att vi inte har svurit. Men vi fick en tillsäga. Tänk på svordomarna. Ja, finns det eller gubbar stod det faktiskt. Oj. Tänk på svordomarna, gubbar. Oj. Ni är bra annars, men svär inte. Svär vi så mycket? Jag surar aldrig, tror jag. Nu får vi fått ta bort sexet, vi har fått ta bort svärd. Vi har ingenting kvar att prata om snart. Det är fast. Garderoben är borta, vi har ingenting att prata om snart. Jag har för mig att jag pratar om sex idag. Ja, det kanske vi har. Det kanske vi har. Men okay. när ni hör det här så kommer ni undra, vadå för sex, vadå för svordom? Ja. Det fanns inget. Och då vet vi att då har Marcos censursax varit framme. Ja, den har jag. Men det här var två förbaskat bra skivor. Absolut. Från två förbaskat bra gubbar. Ja. Okej. Okay.